Det är inte till att filma. Vi står upp för klimatet och framtiden. Jag tar din telefon och sluta filma. Lyssna på vetenskapen. Vi kräver att regeringen agerar nu och fattar de nödvändiga besluten för att förhindra en klimatkatastrof. Att vilja agera och känna att jag måste agera är ett sätt att bekämpa hopplösheten för mig. Mitt klimatengagemang handlar väldigt mycket om barnens framtid. Och när jag började med det här så handlade det mycket om min egna barns framtid. Men sen så såg jag att det här var ju en väldigt mycket större bild. Så det handlar ju även om min egen framtid och egentligen alla människors framtid. Och nu i detta läget här nyss så kändes det här helt rätt att ge sig in och liksom ta strid om de här pengarna till SAS och till flyget och så. Det är nu det måste hända saker. Så för mig så känns det som att det här är det absolut viktigaste man kan syssla med. Och det är så himla akut också. Ställ om, inte tillbaka. Vi kommer alltså från rörelsen Extinction Rebellion som är en internationell klimatrörelse. Och vi använder civil olydnad som metod för att nå ut med vårt budskap. Vi är alltid fredliga, vi använder aldrig våld. Regeringen måste utlysa nödläge för klimatet och den biologiska mångfalden. Jag var med på den här aktionen för att jag ville belysa de problem som vi har just nu med att staten ger ut väldigt mycket pengar till exempel flygbolag utan att kräva någon som helst motprestation. Ja, den här aktionen syftade ju till att peka på det orimliga med att staten pumpar pengar i flygbranschen och till SAS. I ett läge när vi tvärtom borde ställa krav på flyget, kanske dra ner på det drastiskt. Och nu när vi har coronakrisen så är det ju väldigt lätt hänt att man bara fokuserar på att vi måste få igång samhället igen, vi måste hålla igång alla företag. Och det blir ju väldigt orimligt då om man satsar miljardtals kronor på att hålla igång skadliga och smutsiga verksamheter. Sluta ösa pengar över fossila bolag som eldar på klimatkrisen. Regeringen måste lyssna på vetenskapen. Vår aktion idag riktar sig mot de politiska beslut som håller på att förgöra planeten för all framtid. Vi kräver att staten slutar ösa pengar över företag som eldar på klimatkrisen. Sluta stötta SAS. Den här aktionen är ju egentligen ett budskap till politikerna. Och det är ju generellt inom Extinction Rebellion att vårt budskap riktar sig till politiker och till de som kan ta de här stora besluten som faktiskt kan göra stora skillnader i samhället. De krav och de budskap som vi läste upp där på planet handlar ju om flyget, men det handlar ju också generellt om att ställa om, att inte fortsätta eller gå tillbaks till det gamla som var, utan att nu i det här läget måste vi ställa om ekonomin och ställa om och anpassa oss till den accelererande klimatkrisen. Flyget har blivit en symbol i klimatrörelsen eftersom flyget genererar mycket utsläpp och det är någonting som ofta är onödiga resor, speciellt semesterresor som vi ju egentligen skulle kunna skippa. Och nu i coronakrisen så har det blivit helt enorma summor pengar av våra skattepengar som har gått till flyget, som har subventionerat eller som har hållit flygbolagen under armarna för att de ska hålla igång. Att det flygs så mycket av rena nöjesskäl är så sjukt i det här läget. Alltså när det handlar om att dra ner koldioxidutsläpp, att minska flygandet, så är en så stor del av flygandet handlar om semesterresor och nöjesresor. Det är fullständigt vansinnigt orimligt. Vad ska vi göra? Vi är ju nu anmälda för ett brott som heter brott mot luftfartslagen. Och det kan ge böter eller upp till 6 månaders fängelse. Och det tycker jag är helt acceptabelt med tanke på vad det handlar om. Vi är beredda på att ta ett straff om det skulle bli så, men vi tycker ju ändå att det är vår moraliska plikt att göra en sån här sak. Att ställa oss upp och protestera mot det här vansinniga att vi håller på att förstöra den enda planet vi har. Nu förnekar jag brott. Jag anser inte att vi har begått något brott. Det här är så viktiga frågor där uppenbart våra lagar inte liksom stämmer överens med den verklighet vi lever i.
Så det är nödvändigt att bryta mot de här föråldrade reglerna och lagarna. Min moral och min etik säger mig att jag måste göra något, jag måste agera. Det här handlar om liksom livet på jorden och mänskligheten och den biologiska mångfalden. Då kan inte föråldrade lagar få sätta stopp. Om vi hävdar nödrätt, vilket man kan jämföra med att om man hittar en bil på en solig parkering och det finns ett barn inne i bilen och barnet är på väg att dö av värmeslag, så har man enligt nödrättslagen rätt att slå sönder en ruta på bilen. Och på samma sätt så anser vi att vi handlar i nödrätt när vi gör sådana här saker som bryter lite mot normer och regler för att vi behöver rädda planeten helt enkelt. Så att vi genom våra metoder förhoppningsvis tvingar fram förändringar av lagarna och en anpassning av lagar så att det faktiskt går att göra någonting åt klimatkatastrofen. Det förstärker rättssamhället, skulle jag vilja påstå. Är det här rätt sätt att få människors uppmärksamhet genom att göra olagliga handlingar? Vi tycker att det pågår väldigt mycket olagliga handlingar i världen nu. Vi tycker att det är ett brott mot mänskligheten att inte ställa om nu, att fortsätta släppa ut koldioxid. Civil olydnad har ju visat sig i människans historia behövas för att åstadkomma stora förändringar. Det har till exempel använts för att införa rösträtt för kvinnor. Vi använder det nu för att faktiskt få uppmärksamhet och för att väcka hela samhället och se hur allvarlig och faktiskt helt livsfarlig den här klimatkrisen är. Alltså jag har ju hållit på med miljöfrågor ganska länge och försökt på olika sätt. Det har varit uppvaktningar, det har varit brevkampanjer och senare mejlkampanjer och det har varit demonstrationer. Och i vissa lägen har det naturligtvis skett förändringar, det har det gjort. Men i den här frågan, i klimatfrågan, så händer ingenting. Det är något fel. Vi måste göra något som verkligen ger avtryck. Och för mig så är detta med civil olydnad och fredliga aktioner med civil olydnad någon slags yttersta åtgärd för att peka på det som är fel och för att kräva förändring. Om jag skulle väcka dig mitt i natten in i ditt hus för att det brinner i huset, så kanske du först skulle bli sur och säga att varför väcker du mig 2:00 på natten, jag vill fortsätta sova. Men när vi kommer ut från huset och vi ser den här situationen ur ett annat perspektiv, så tror jag att du skulle tänka att ja, vilken tur att jag blev väckt, jag kunde ju ha dött. Och på samma sätt så anser vi att vi håller på just nu att väcka samhället och visar på hur farligt det här är, det som vi håller på med när vi inte tar hand om vår planet. Det har ju varit jätteviktigt och positivt, den responsen som våra medrebellerna i rörelsen liksom har givit oss. Liksom, så den uppskattningen och den responsen har ju varit fantastisk. Inför den här aktionen så var jag ganska nervös och det var framförallt dagarna innan som var värst, när man gick och tänkte på alla olika scenarion som skulle kunna utspela sig. Och när jag gör en aktion så är jag egentligen aldrig bekväm. Alltså att blockera en väg eller ett hus eller ett flygplan, det är samma blandade känsla av att det här är kanske inte riktigt schysst, men jag tycker att det är moraliskt rätt och vi måste ju faktiskt få upp klimatdebatten på agendan. Så därför gör jag det ändå. Och då har jag vågat göra saker som jag inte har gjort förut. Jag har gjort det för att jag har känt att det här är moraliskt rätt och jag behöver göra det här trots att jag är obekväm, trots att jag är rädd, trots att jag är osäker för hur det ska, vad konsekvenserna blir. Men jag är ju väldigt säker på vad konsekvenserna blir om vi misslyckas med den här kampen. Och de är så himla mycket större så att jag känner att vad som än händer på vägen dit så är det värt det. Eftersom jag tycker att det är på gränsen till förtvivlan och panik i klimatfrågan så är ju den på det personliga planet, frågan är så viktig så att det övervinner liksom, eller övertrumfar den eventuella rädsla jag kan känna inför att göra saker som egentligen borde vara jävligt obekvämt. Att sitta kvar när polisen säger att man ska gå eller att inte sätta sig på ett flygplan när flygvärdinnorna säger att man ska sätta sig eller vad det nu kan handla om. Kampen fortsätter, vi kommer fortsätta planera aktioner. Ja, det är klart att det kommer att bli mer aktioner. Så länge ingenting händer så måste vi fortsätta med detta på olika sätt. Litet eller stort. Alla är välkomna, alla behövs.
Vi har behov av alla möjliga sorters kompetenser och mod eller brist på mod. Och framförallt så är det en gemenskap där vi hjälps åt med att göra någonting åt den här situationen. We need you!